Helt välkomna till en ny video. Idag så ska vi köpa allt som ligger på fel plats i butikerna. Och vi vet inte riktigt vart vi ska först. Nej, jag vet inte heller. Men vi får hitta någon bra affär, tror jag. Ja, vad spännande, det här har vi gjort. Nej, vi har alla hästar här. Ja, så vi får se vad vi får för fina köp idag då. Det kan bli vad som helst verkligen. Och det beror också på lite på vilken affär vi åker på. Ja, precis. Ja, men ni får inte glömma att tömma upp och promenera. Ja, så kör vi igång. Då går vi till bilen. Det gör vi. Den här har jag saknat. Har du saknat? Jag saknar den fina, fina Audin. Vart ska vi då? Jag vet inte. Typ Rusta har ju sett att många gör den här trenden på. Ska vi testa Rusta först? Vi börjar på Rusta. Och sen om det typ inte är något som är fel, då får vi åka på en annan affär. Ja, vi får åka kolla. Vi testar, det här blir kul. Det ska bli jättekul faktiskt. Ja. Sådär, vi är nu framme på Rusta. Och nu gäller det för oss att köpa allting som ligger på fel plats. Och det kan ju verkligen vara vad som helst. Så vi får se vad det blir för spännande på Rusta. Det blir det. Så drar vi in då. Vi går runt här på Rusta och hittills har vi faktiskt inte hittat något. Nej. Ja. Vad ska vi ta liksom? Det här ligger rätt, de här topplarna. Eller? Nej. Kolla! Va? Ligger de fel? De här ligger fel. Gör de det? De här ska ju ligga här uppe. Ni ser ju att glittertofflor ligger ju här. Men även de här, någon har ju lagt dem. De skulle ligga där, men nu ligger de här. Där ser ganska stor ut. Då, de här tror jag blir bra. Lite stora, men de låg fel. Och då köper vi dem. Har vi dem. Första köpet. Nu har vi de här. Tyckte de var ganska fina. Ja. Så vart ska vi åka nu då? Ska vi ta typ Eko? Ja, då åker där är ju stort, så mycket kan ligga fel där. Så vi drar dit. Det gör vi. Så där, vi är framme på Eko. Så vi får se vad vi hittar här då. Se om det blir något annat än tofflorna. Det här är ju mycket större, så det lär ju finnas mer grejer faktiskt. Vi får se om det blir något bra. Är något att hoppas på? Något ätbart? Nej, jag vet inte. Ja, men här kan vi gå på den godisavdelningen, kolla. Ja! Oh! Det drar vi in. Vi drar in. Okej, här har vi någonting. Den här står fel, eller? Den står fel. Den där lukten är jättegod. Det blir den. Men perfekt. Ja, vi fortsätter. Ja, vi har gått till godisavdelningen nu. I hopp om att någonting ska ligga fel. Jag ser den. Vadå? Kolla den här. Ja, ligger i tuggummina. Då tar vi den. Här ser jag någonting. Sådana regnbågssnören. Vi tar dem. Det blev ju tre saker från Eko nu. Och det blev denna. Så blev det de här godisarna. Det var jättebilligt. Allt det här kostade... Vad kan det bli? 30 kronor typ, om inte mindre. Ja. Ja, det var riktigt bra i alla fall. Vad bra köp, för det blir gott sen. Det blir det. Och nu tänker vi att vi tar något annat slags liksom. Nu har vi tagit lite så här krimskramsbutiker typ. Ja, så vi åker in på Birsta City. Det kan, där finns ju allt möjligt. Och så ska vi in på någon typ klädaffär och kolla. Ja, vi testar. Vi testar lite olika, får vi se. Ja, nu har vi letat den här kofta som är fel. Kolla här, den här koftan. Den ser ändå ganska bra ut. Ja, ska vi ta den eller? Ja, vi kan ta den. Det är inte din storlek, men... Nej, jag tror inte det. Men sådana här koftor kan man köpa oavsett hur storlek det är. Ja, så vi köper den. Får vi testa den sen? Nu har vi gått till H&M istället och hjälpt att leta, men vi har inte hittat någonting än. Nej. Så vi får se, alltså grejen att det mesta hänger ju rätt. Ja, inget hänger typ fel här. Vi får leta vidare. Ja. Den här. Men det här är ju såhär 50%. Det är rabatt. Den här då, kolla. Ja, den hänger, det hänger ju fel. Det hänger fel. Vad är det korta bara? Det är korta. Vilket ska vi ta? Ja, det kan man ju ta. Ja. Alltså det kan man ju. Ja, den hänger ju fel, så vi har ingen val egentligen. Ja, vi måste köpa allt som är fel. Så vi tar den. Ja, nu är vi på nästa affär och vi visade inte vad vi köpte på... Vart var vi då? Nej, Birsta var vi. Ja, på Birsta. Men vi tänker att vi åker på den här affären direkt och sen så visar vi er när vi kommer hem. Ja, så nu är vi på Willys så vi ska kolla var kan man hitta en matbutik som ligger fel. Det känns ganska svårt ändå tycker jag. Det känns som att det mesta ligger där de ska ligga. Det känns som att man sällan tar upp något och sen typ så här lägger man tillbaka. Ja, det känns skönt. Ja, men jag tänker att vi går väl in och kikar lite. Det gör vi. Okej. Vi går här nu och vad är det vi ser? Jo, de här ligger lite fel skulle jag säga. Wow, det blir de här. Det blir jämskaka. De är ganska goda. De är faktiskt goda. Vi går här nu på Willys men vi hittar inget mer. Allt vi har i mattorna än så länge. Men jag ser faktiskt inget. Nej, jag tror inte det finns så mycket som ligger fel. Vi får leta vidare i alla fall. Vi tar ett varv. Okej, vi har gått till drickorna och den här står faktiskt fel.
Alltså den står inte på en specifik plats, men den står ändå på kolan liksom. Den är ändå fel. Så jag tycker att vi tar den. Vi är hemma hos mig igen och vi ska gå in, så ska vi visa allt vi har köpt. Ja, det ska vi göra. Mm. Och alltså det är så mörkt nu. Ja, så det blir så mörkt på kvällen och klockan inte så mycket. Nej. Det börjar bli vinter. Åh, jag vill inte, jag vill inte. Vi går in i alla fall. Det gör vi. Nu är vi hemma hos mig igen. Ja, det gör vi. Och ska vi visa allt vi har köpt idag, eller? Det. Ja. Ska vi börja helt från början då kanske? Ja, vi börjar med vad vi köpt först. Ja, och det här har vi visat redan, men ni får se det igen. De här underbara tofflorna. Ja. Ska vi testa dem kanske? Ja, gör det. Ni tycker det. Jag testar dem, se om det här är bra. Alltså, de satsar bra. Ja, det var i storlek 40, men jag tycker att de passar bra. Så tofflor kan ju vara lite större, men hur är de att gå i då? Är de liksom för stor? Ja, lite, men jag tycker att de sitter bra ändå. Ja, väldigt snygga. Ja, och det där köpte vi på Rösta. Precis. Och sen tog vi på Eko, och då köpte vi den här då. Tålen. Mm. Kokosbott. Det var jättegott. Mm, det tycker jag faktiskt. Riktigt bra, så jag är väldigt bra. Kokosbott, så det var ju perfekt. Ja, det var så jättebra. Det stod där helt fel. Okej, och det vi köpte mer var... Det var de här godisarna. För där är binar. Ska vi testa? Ja, vi smakar den. Mm. Det var en apiola. Mm. Mm. Det var gott med socker, liksom lite sura. Ja. Mm, bra. Sen köpte vi mer godis på Eko, och det var den här. Också något surt. Jag har aldrig ätit den här, det är inte det heller. Den då... Vad är det för något? För regnbågs... Remmar. Gud. Så här kan man ganska goda. Ja. Sen så åker vi till Birsta och då gick vi på lite klädaffärer. Och då så hittade vi den här koftan. Mhm. Väldigt fin tycker jag. Ja, den var jättemysig. Verkligen jättemysig. Så det var bra för den som hade lagt den här lite skrämt. Mm. Och sen så hittade vi även den här skjortan. En vit vanlig skjorta bara. Mm. Liksom. Vi testar den eller ska vi? Ska vi testa den här andra? Den här är lätt att testa bara. Den kanske är lite jobbigt att testa. Ja, jag tänkte det. Åh, den såg jättemysig ut. Den kändes jättemysig. Den är fin. Så, gud, den var jättefin. Den var jättefin, den kändes väldigt mysig. Åh, gud vad fin den var. Den var jättefin faktiskt. Wow. Vilket kap. Perfekt till vintern. Ja, verkligen. Vart var vi sen då? Sen var vi... Var vi nummer? Jo, då var vi på Willys. Ja, just det. Eller hur? Och då är de sista grejerna för det där. Och på Willys blir det två köp. Det blev de här mackorna man har lagt fel. Mm. Och sen den där drickan. Singo jordgubb. Ska vi smaka den här? Ja, mackorna behöver vi typ inte testa. Nej, jag tror att många smakar den. Mm, den var god. Mm, jättegod. Ja, den var bra faktiskt. Jag hade druckit den här förut. Nej. Jag rekommenderar. Jag rekommenderar. Ja, det var väl allt. Men vad tyckte du om det här då, Viola? Jag tyckte det var ganska många bra köp ändå. Mm. Alltså blev det typ inget dåligt eller onödigt vi behövde köpa. Nej. Tofflorna var lite såhär, ja. Men det kan man alltid ha vanlig för. Ja. Jag trodde att det skulle vara fler grejer när folk lägger fel. De flesta låg typ där de ska ligga, så att det var typ ingenting som låg fel egentligen. Alltså det är folk som jobbar med att lägga tillbaka det liksom. Så att ja, det är inte så konstigt. Nej. Men ja. Det var ändå lite bra grejer tycker jag. Det var bra grejer. Ja. Men det var allt för den här videon i alla fall. Ja, ni får inte glömma att tumma upp och prenumerera, så ses i nästa video.